Tjena Ville, jag önskar mig Hunden i Lunden. Daniel har bett mig sjunga hans låt Hunden i Lunden. Att rappa kanske inte är min styrka, men jag ska göra mitt bästa. Det här är Hunden i Lunden med Daniel Rolin at the Red Lights. Ey yo, det är bara knas. Han är hunden i lunden, har det blodet från grunden. Inte påverkad av drogen, men är påverkad av gruppen. Var självständig med viljan och försvinn inte i tunneln. Det är mörkt, det är långest, det är lätt att hamna i buren. Han kan inte slösa tid, bara vara paranoid. Godis i hans väska stinker, han får inte åka dit. Annars kan han få en prick och ärna ge han mördarblick. Bra, bra! Kom och köp mina bananas, kids!